bortom horisonten syns en fyr, till en hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott, Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen råkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. Vänner för alltid. Men Hector, ska du verkligen ge dig iväg och flyga nu? Det ser ut att bli oväder. Jag lovade Sofie att komma med lite nytt badvatten till krokodilen. Men det går nog fort. Okej, men var försiktig och skynda dig. Ja då, jag är snart tillbaka. Ja, du lilla krokodil. Jag tror inte att Hector kommer idag ändå. Det är oväder på gång, så han stannar nog hemma. Jag vet. Du vill simma. Hallå där. Här kommer jag med vattnet. Åh, vad bra. Nu blir krokodilen glad. Haha! Åh, vad härligt. Tack, Hector. Ingen orsak. Det är verkligen kvavt ute idag. Känns som att det är oväder på gång. Tur att jag har fått in allt hö i ladan så att det är säkert förvar om det blir regn. Hej Hector! Hur vågar du vara ute och flyga när det är sånt oväder i luften? Hallå där! Jag har varit förbi djurparken med vatten till krokodilen. Jag hinner flyga till hamnen igen innan ovädret bryter ut. Ha det fint, Tage! Hej då! Flyg försiktigt! Oj, Gaffe, vad du sliter. Sliter? Jag jobbar ju bara som vanligt. Ja, men i det här ovädret? Jörk, vädret gör väl ingen skillnad. Jobbet måste göras ändå. Ska inte du jobba? Klart jag ska jobba. Jag håller ju på för fullt med att förbereda mig. Jag skulle väl aldrig smita från jobben. Nej, det skulle du aldrig. Ja, ju. Jag känner i hela karossen att det är oväder på gång. Det gnisslar gångjärnen och kärvar i växellådan. Du skulle ha sett farfar på sin tid. Han var känslig för väderomslag här. Jo då, han gnisslar så högt när det var oväder i görningen. Han lockade till sig hela stans alla hundar. Du må tro det var en lustig syn. Och farfar som var så hundrädd. Ja. Jag kan också se att det är mörka moln på himlen utan att behöva gnissla ett dugg. Halloj! Hej på dig, olyckskorpen. Vad är du ute på för något då? Jag tänkte gå ner till hamnen och meta lite, men jag tror att det blir regn. Har du något paraply som jag kan låna, Berra? Paraply? Klart jag har det. Titta där borta vid tidningarna. Där borde du hitta ett paraply. Jaså? Toppen! Här! Vad bra, olyckskorpen. Lycka till med fisket. Var försiktig bara. Det kan nog bli ett rejält oväder. Ja då. Jag är alltid försiktig. Ja, eller hur? Du råkar aldrig ut för något, va? Jag har ingen lust att vara ute och bli blöt i alla fall. Nu åker jag hem. Hej då! Hej då! Hej då! Alltså, för bubblan för sånt här väder. Regn är det värsta jag vet. Åh, typiskt alltså. Lilla kissemissen då, hur är det? Kom, hoppa på. Du får följa med mig hem. Jag gillar inte heller regnet. Jösses, nu drar vi katten. Hur går det, Rolle? Är du rätt för oskan? Nej, jag bara...
värmer upp. Hector är galen som är ute och flyger i det här ovädret. Snart slår väl blixten ner i fyrtornet också. Hector har ju varit och hjälpt en vän. Kan man hjälpa en vän så bryr man väl sig inte om vädret. Jaså? Fast jag är ju inte så stor och stark. Så jag kan ändå inte vara till någon hjälp för någon. Inte vara till någon hjälp? Det var det dummaste jag hört. Du brukar väl visst ställa upp och hjälpa dina vänner? Brukar jag? Ja, som den gången då du lagade Tages plog till exempel. Då var det ju bara du som kunde hjälpa honom. Det är ingen annan som svetsar så bra som du. Just det. Då var jag ju till någon hjälp. Eller som den gången du hjälpte mig att sätta upp papperskorgar i stan. Jag hade ju inte fått upp en enda papperskorg utan din hjälp. Ja, det är klart. Det är ju också att hjälpa en vän. Eller den gången när du hjälpte Palle och Bella med det där pappret som åkte ner till den där krokodilen. Då var du modig också. Det var väl inget. Man är aldrig för liten för att vara en bra vän. Nej, då har du rätt i. Vänta, Gaffe, så ska jag hjälpa dig med lådorna. Oj, oj. Det är bäst jag kör bort till min andra lada så jag får tak över huvudet. Min lada! Det brinner! Det brinner! Oj, vad det dundrar. Tur att man inte är rädd för åskan. Åskan är inte farlig. Den låter ju bara. Ja, men den kommer efter blixten. Och den kan ju faktiskt slå ner och ställa till med bränder och annat. Det förstås. Men det är ändå åskan man brukar säga att man är rädd för. Larmcentralen? Ja. Mhm. Oj då. Ja, klart slut. Hör upp. Blixten har slagit ner i Tage Traktors lada och nu har taket tagit eld. Oj då. Då har vi bråttom. Ja, det är dags för utryckning. Tradidadidu. Tradidodidi. Drabbi-dabbi-dabbi-gott! Oj, där höll jag på att få min flygtur. Jag kanske ska vänta med fisket ett tag. Det är nog bäst att jag går hem och väntar tills det lugnat ner sig. Trax! Hallå där, Tage. Är du oskadd? Ja, men se på min lada. Allt mitt hö är där inne. Det här fixar jag. Oj då, hur gick det, Bella? Jo, det gick bra. Men jag kan nog inte släcka en sån här stor brand alldeles själv. Jag behöver mycket mer vatten. Okej, vatten. Var ska jag få tag på mer vatten? Hector helikopter! Han har någon slags stor behållare som han kör vatten i till djurparken. Han är nere vid hamnen nu! En vattenbehållare? Det låter toppen. Jag är snart tillbaka. Skynda dig! Hoppas Hector är vid hamnen nu bara. Grags! Jag vill ner nu! Hallå där, Fia och Hector. Hej, Palle! Du verkar stressad. Vad är du ute på? Det brinner i Tages lada. Bella kan inte släcka elden. Den är för stor. Hector, Tage berättar att du har någon slags vattenbehållare. Ja, det stämmer. Jag fyller på den direkt och flyger upp till ladan. Toppen, Hector. Då syns vi där. Hej då, Fia. Hej då. Lycka till! Ja, jag har ju fin utsikt i alla fall. Och vädret blev ju bra med. Men någon fisk lär nog inte få. Hallå där. Hur går det? Hät har nog snart brunnit upp. Men jag är glad om Bella lyckas rädda det som är kvar av ladan. Du lyckades inte hitta någon hjälp. Jo då, den borde dyka upp snart. Nu kommer hjälpen! Heja, Hector! Äntligen. Tack så mycket, Hector. Jag hade aldrig klarat av det själv. Det var bara roligt att kunna hjälpa till. Synd bara att ladan blev så förstörd. Ladan kan jag laga. Och det är tur att jag har en åker till som jag kan ta hö från. Det låter bra det. Huvudsaken är att ingen kom till skada.
Ja, jag lyckades i alla fall hindra elden från att sprida sig. Men det var tur att ni kom så fort som ni gjorde. Bra jobbat allesammans. Det är nog dags för oss att åka tillbaka till stationen. Hej då! Hej då! Hej då! Skönt att det slutade regna. Hej då, kissen. Hoppas vi ses snart igen. Hej, Barra. Vad är du ute på för något då? Hej, hej. Jo, jag har boxerat bort ett träd som gick av i stormen, förstår du. Men nu är jag klar. Ska du med bort till bensinstationen? Okej, det kan jag väl. Hej, olyckskorpen. Får du någon app? Nej, men hej, Hector. Nej, det är dåligt med det. Varför i all världen sitter du här och metar? Och hur kom du upp hit? Ja, jag var på väg ner till hamnen för att fiska lite när ovädret plötsligt började. Vinden tog tag i mitt paraply och vips, så satt jag här. Lite oflax bara. Jaha, lite oflax. Du kan få åka med mig ner till hamnen istället. Jag skulle tro att det nappar bättre där. Tack, gärna. Hoppa i bara. Tack för lånet, Bära. Va? Är du inte klok? Jag hade ju kunnat få det på mig och fått repor i lacken. Jag blev så rädd så lacken nästan kryllar sig på ryggen. Hej då. Jag visste väl att han inte skulle klara av att bara gå och fiska. Ja, han är ju alltid en riktig spelevink, den där korpen. Hejsan, hur gick det? Det gick bra, men det brann ordentligt. Jag kunde inte släcka elden själv. Oj då, det var värst. Ja, men vi fick hjälp av Hector helikopter som kom med en hel last med vatten. Allt gick bra, men Tage har en hel del jobb framför sig innan det går att använda ladan igen. Huvudsaken är att branden är släckt och att ingen kom till skada. Skönt att allt är som det ska igen. Ni är mina, ladornas och hela stadens hjältar. Hur går det, olyckskorpen? Får du någon fisk? Inte än. Krax! Jag har fått napp! Oj, det måste vara en riktig baddare. Behöver du hjälp? Jag tror att jag klarar det. Ett paraply! Precis vad jag behöver! Här kommer jag med fler brädor! Toppen, Gaffe! Det är tur att jag har så många fina vänner. Snart är min lada som ny igen! Jajamän! Stadens hjältar-appen. En säker och underhållande minibio för de mindre barnen. Titta på film. Lugna barnfilmer som alltid finns tillgängliga. Spela spel, lek och ha kul. Var kreativ, måla och pyssla. Mer än 6 timmar av underhållande filmer. 9 spännande spel. Samla pokaler för att låsa upp den hemliga överraskningen. Stadens hjältar-appen är både trygg och bra underhållning till barnens surfplatta.